God morgon! God morgon, Astrid! God morgon! Hej snälla allihopa, god morgon! Just nu befinner vi oss i Saltsjöbaden i Stockholm. Och idag så har vi lite saker planerade. Så jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Så nu kör vi! Vad ska jag säga? Alltså, vad har du på dig då? Vad är din outfit? Jag har ett par byxor från Replay. Lite snygga så här. Snygga, lite bootcut. Sedan har jag en... vad heter det här? En college-tröja. Ja, college-tröja från The Squared. Och det står lite så här gammaldags text med lite puffar. Det är lite sött. Gulligt. Är du taggad för Nacka då? Taggad Nacka. Köpa en klänning. Ska vi köpa varsin klänning? Ja. Ska vi matcha? Ja. Ja. Okej, nu drar vi till Nacka Forum då. Så nu har jag precis fixat klart mig och vi ska dra till Nacka Forum för att handla lite kläder till ikväll. För vi ska på en 70-årsfest. Så jag tänker att vi drar dit nu. Jag har på mig en jacka ifrån Zara. En stickad rosa tröja från Gina Tricot. Med lite sådana puffiga armar. En väska från Sally Voltaire. Bootcut-byxor från Zara. Och ett par Isabel Marant-skor. Oh yeah. 105 is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well, you. Så nu är Astrid inne på H&M och vi har handlat lite inne på Zara. Varsin likadan klänning som vi ska ha ikväll. Så nu är vi inne på H&M och ska kolla lite. Hittar du något? Är det för stort? Ja. Nej! Astrid, den här då? Vad tror du? Det var ju fin. Ja, stor. Nu är vi hemma igen och vi ska precis dra iväg till den här 70-årsfesten som vi ska ha på. Tänkte visa min outfit lite snabbt. Jag har ett par Isabel Marant-skor. Sen så en ny lite grön klänning från Zara som vi köpte idag. Och sen min Sarig och Voltaire-väska. Samt så ska jag på mig en kappa som jag köpte idag inne på Zara som är grå. Så. Fin! Yay! Jag ska ta bild. Det här är vad jag har på mig idag. Ett par skor från H&M. 75 kronor. Hur bra som helst. Sedan har jag en klänning som är likadant som Lollos. Och den är från Zara. Och sedan har jag den här väskan som också är från Zara. Yay! Ready? Steady. Go! Can make me feel like this. Baby, I don't ever plan to find out. Så nu sitter jag pappa på ett ställe som heter Bianchi. Vi ska ta en liten fördrink och en liten pizza-slice innan vi ska på 70-årsfesten. The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know one of these days when I get my money right. Finer things in life. Nu sitter jag och Astrid
utanför restaurangen och väntar på att vi ska gå in till festen. Så... Är du taggad? Jättetaggad. Nu kör vi! Är du taggad på fest? Ja. Är du taggad på fest? Ja. Självklart. Say, will you marry me? Vi är nu hemma ifrån 70-årsfesten och är helt slut. Eller? Och ska jag gå och lägga oss. Så jag tänkte vlogga imorgon också, så jag hoppas att ni gillar det. Godnatt! You're my bed. That's precisely what I plan to do.